är midsommar och sibirvalmue är I full blomst. Men när det gäller valmue har vi en ganska spännande historia. I arktisk samlingen våres har vi papaver lapponicum, kolavalmue. Och den stortrives hos oss. I tillägg dyrker vi också Svalbard valmue. De är ganska närsläkta. Och som här ser ut egentligen de flesta arktiska valmuearter som vuxit utbrett genom hela Europa, Asia och Nordamerika I arktiska områden. Som hade varit alltid I hela Asia till 20 miljoner år sedan. Himalaya platå vinter reiser sig upp. Och de valmuan som har vuxit på den platå har blivit alene och I evolutionstia, de hade fick nog tia, har de blivit till ett annat art. Så I egen evolutionsväg har de blivit till valmuesöster Meconopsis. De fantastiska blåa valmuesösteran som vi är så glada I. Så, detta är en god exempel av evolution. Och vi I Europa syns är lite urättfärdig för att vi har ju fått bara de små arterna. Men, till tröst har vi vårt egen laestadianum-valmue. Och Storfjord har den valt som eget kommunevapen. Så detta är ju skatten av Nord-Norge I valmuefamilje. Laestadianum-valmue, papaver laestadianum.